blir nog första ordentliga cykelturen min med övernattning och jag vet inte, jag tror jag packar allt för mycket. Allt för mycket. Så jag måste ta en runda på cykeln min och se och få justerat lite mer luft i dämparen och allt sånt. Så nu är det egentligen bara att få packa av allt av bilen och få klart att sätta i marsch. Det är mygga kommit allerede, så hoppas nog bara den vin här tar sig upp eller vad. Mygg bort. Elva kilometer det går på hytta. Så vi startar nu utan ström, så får vi nog bara se hur det funkar efter vart. Ja, det tog inte väldigt lång tid för det började att gå uppover och jag har elcykel av en grund, så vi kör på med power från början. Det blir huvudsakligen eko. Vi får nog se hur bratt det är upp igen. Men vi ska nog pröva att få batteriet att vara. I hvert fall mest part med tur. Om man inte har ström på turné så är det inte det värsta. Så det här är jävla fina stier att cykla nedover, så jag gläder mig som idiot till imorgon när vi ska med. Men först ska vi komma oss upp. Ja, det blir lunchpause. Nydelig dag går ute. Det är kanske lite för varmt akkurat i sola. Du ser det, men det är skyet här. Lite skya, lite vind som håller mig borta, så är egentligen jävla förnöjd. Det blir bra. Men hela solen kommer fram och kommer fram till hytta. Okay, det är skikkelig fint att ha den här motorn som kan hjälpa till i motbakken och gör att det är lite mer överkommeligt att komma sig upp till fjäll så över de här stenarna och det. Men det är fan inte mycket som slår stillheten som det är att fara och cykla omotoriserat. Du hör bäckarna och hör fåglarna. Vin. Du hör allt. Det är tungt. Mycket tyngre än utan motor. Men den ljuden ödelägger lite, han gör det. Ned en bar på batteriet. Jag har fortsatt 4 igen. Det blir nog att gå helt fint. Jag cyklar fortsatt mest på eko. Men nu flattar det ut. Oj. I helvete, det ryper. Det är rätt att cykla lite ut mot motorn.